Inestado, Nabil Betalar 32% i skatt på sin månadslön som är 21 700. Hur mycket betalar han i skatt? Så ska vi titta på A. Så har vi för att räkna delen. Andelen är ju lika med delen av det hela. Så om du tänker på ekvation genom att multiplicera båda led med nämnaren, så får vi för att räkna delen nu är andelen. Vi multiplicerar med hela. Och det är den som vi ska göra. Så har vi delen är andelen, det är 32%. Men i decimal eller i brockform det är 3200 multiplicerat med 21 700. Så har vi, de försvinner. Så har vi 217 multiplicerat med 32. Det är 217 multiplicerat med 32. Det är det 6944 kronor. Det sätt också är att om ni omvandlar 32% i decimal så är det 0,32 multiplicerat med 21700. Det är också okej att använda den. Här så har vi 0,32 multiplicerat med 21700. Så det är också 6944 kronor. B. Hur mycket får han kvar efter skatt? Så har vi 21700 subtraherar med 6944. Så har vi 21700. Nej. Dividerar är subtraherar med 6944. Så det är bara 14. Jag glömde. 756. 56 kronor kvar.